Det är nu bara 10 dagar kvar innan det är dags för den svenska fotbollssäsongen att dra igång på riktigt allvar. Och det gör den ju definitivt när det är dags för Malmö FF att kasta sig ut i Europa League-spelet igen. Och det är ju match som ni alla säkert känner till mot Chelsea, det första som väntar. Första matchen i Malmö den 14 februari i returen, en vecka senare i London. Och Fotboll Direkt, vi är på plats här i Marbella för att följa delar av Malmö FFs uppladdning inför den matchen. Stora nyheter redan första dagen som vi är här, när Malmö FF nu meddelar att man har tecknat förlängda avtal med försvarsspelaren Lasse Nilsson och med mittfältaren Fouad Bachirou. Och vi sticker det ut lite med just Bachirou, mittfältaren som ju har haft sån succé, inte minst i Europaspelet, både för Östersund och för Malmö. Jagad av många, sades vara på gång till Minnesota i ett lukrativt kontrakt, men har alltså nu skrivit på ett nytt avtal för MFF fram till 2022. Och dessutom ryktas det om att Erdal Rakip nu ska vara helt klar för en ny session i Malmö FF efter sitt, som vi kallar det för, äventyr till Crystal Palace och Benfica, där han inte har spelat matcher på drygt ett år, men nu då sägs vara på väg tillbaka till Malmö FF som rustar och förstärker. Häng med oss här på fotbolldirekt.se under de här närmaste dagarna. Vi har stenkoll när vi punktmarkerar Malmö FF.